Ja. Och jag tillsammans med Konstantin Ekonom har blivit ombedd att skriva en liten förrapport om konsten att delta under hösten här. Så tänkte jag presentera. Jag tänker hålla mig kort, ungefär 8 minuter tänker jag prata. Sen tänker jag visa en film utav en del av våran metod. Vilken är intervjudelen. Men här ser ni vårt syfte. Vi är tillfrågade att svara på vilket är projektets styrkor, svagheter, vilka verktyg behöver för att förbättra projektet. Jag lägger ner. Och så kör vi vår metod här. Ja. Ja. Jag kan berätta istället, så vi gjorde så här. Vår metod var det att vi byggde på intervjuer, kvalitativ metod, intervjuer och deltagarobservationer. Så jag tänker börja och lägga upp en presentation, så jag tänker göra 3 saker. Jag tänker rapportera från en deltagarobservation från Norrköpings konstmuseum och en utställning där, En gränslös blick. Och sen tänker jag redovisa för våra resultat av studien. Tänker jag läsa. Och sen tänker jag visa en film som vi har tagit från Eremias Ekebys studio och intervjuade med honom. Och så här, som visar på hur vi intervjuade, och det kommer också visa för er projektets kärna. Så är tanken. Så vi besöker en öppning av en gränslös blick. Burans verk, Här var mitt hus, består till huvuddelen av en 5x8 meter stor pixelmålning indelad i kvadratiska rutor på 5 cm. Under målningen ligger fyrkantiga block med sidor i lika storlek, färg och antal som pixlar i målningen. Till höger om målningen hänger det ett flertal målningar från museets samlingar som verket är dialog med. Det finns också 2 monterade skärmar som visar animerade filmer som bygger på de äldre målningarna, staden och kuben, stridsvagnar och missiler. Det är omöjligt för en betraktare som står nära målningen att se vad pixlarna föreställer. Så om man går fram så ser man inte motivet här, utan du ser det bara fyrkanterna. Motivet förblir abstrakt. På mitten av galleriets golv finns anvisningar som instruerar besökaren att stå vid denna punkt och rikta sin mobil eller iPad mot målningen. Då bilden förminskas på skärmen framträder ett urskiljbart realistiskt motiv. Det vi ser här. Skärmbilden visar en utbombad gata i Damaskus, där bara ruiner finns kvar. Alltså, i mitten av galleriet står besökaren nu med en bild på sin telefon av en bombad gata i Damaskus, där Burans barndomshus stod. Buran använder sig här av en variant av ett perspektiv utvecklat under renässansen, det så kallade anamorfiska perspektivet. Ett objekt som är anamorfiskt målat som en icke-kännbar form som bara framträder som är kännbar från ett betraktat perspektiv, från vilket det är omöjligt att se det avbildande. Buran har målat det anamorfiska objektet med teknologins hjälp, så har hon möjliggjort att betraktaren kan se den abstrakta pixelmålningen och det naturalistiska motivet. Det hela oförstörda hemmet eller kvarteret finns avbildade i målningen av Norrköping av Sigrid Benzow och Hjalmar Stråth, som vi inte ser här, men det är de bilder vid sidan av den dialogen hon hade med konstnärer som tidigare målat i Norrköping. Identifiering med Buran är förkroppsliga med hjälp av formen. Betraktaren står och ser Burans skor och identifierar möjligen med hennes historia, varför människor flyr Syrien. Kanske speglar också den fysiska distansen från målningen till den punkt där den digitala målningen blir igenkännbar, också Burans inre emotionella och yttre geografiska distans från sin förstörda barndomshem. Buran berättar att ett litet barn som blivit erbjuden att bygga ett hus av kuberna som är spridda under målningen som en del av en workshop som Buran hade på konstmuseet. Har det hänt på riktigt? Ja, på riktigt riktigt. Ja, det har hänt. Så ditt hus finns inte längre. Han tyckte synd om mig. Han började bygga ett jättehögt hus som han ville skulle sträcka sig över mitt huvud.
för att skydda mig. Han ville trösta mig, krama mig. Det var en väldigt fin känsla. Jag kände att jag behövde den här omtanken. Det kom nu flera år efter kriget. Jag har känt att jag behövde vara stark och inte visa känslor. Att jag är ledsen eller arg. Det här fick mig att känna att jag måste vara ledsen. Det förstörde mitt hus på riktigt. Det finns inte längre. Kan se. Under öppningen av utställningen blir Brahn ombedd, och det är med Marika Lagercrantz som konsert, att berätta om sig själv och sitt verk för besökarna. En bit in i presentationen höjer en äldre man sin hand. Han får ordet. Han säger: Sahars konst talar för oss alla, syrier. Jag har också förlorat mitt hem i kriget. Lagercrantz går fram och tar mikrofonen från hans hand och omfamnar honom. Brahn berättar senare att hon framför allt hade tänkt att gestaltningen var riktad åt svenskarna. Att gestalta vad som hänt med hennes och andra syriers hem. Varför hon är här och inte att verket speglar andra syriers erfarenheter. Eller ge vittne till de som har dött. Som konstnär gestaltar Buran mer än vad hon förkroppsligar som enskild person. Genom sin konstnärliga gestaltning både fångar hon och ger uttryck för många syriers upplevelser, tankar, historier och känslor. Idag bor det närmare 200 000 flyktingar från Syrien i Sverige. Människor speglar sig i konsten. Konsten speglar delvis hur det är att vara människa. I detta fall fångar Burans verk båda delar av den majoritet som under denna historiska period, som idag vi lever i Sverige, lever tryggt i Sverige, som den ovannämnda barnet. Som får förståelse för den nya gruppen och kan spegla det som har lämnat krig för att komma till Sverige. I detta berör yrkesintegrationen inom konst och kultursektorn långt ifrån fler än de individer som deltar i projektet, vilket yrkes- och levnadsvillkor dessa mål är att förändra. Burans verk berör och formar integration och segregationsprocesser i Sverige i sin helhet. Eller som Märit Lundsten, som nyligen blev koordinator för konsten att delta i Jönköpings län och som arbetar med fristadsprogrammet under en längre tid, säger: Varför ska vi hjälpa en person som arbetar med gestaltning? Varför ska vi inte hjälpa 100? Det är därför att vi hjälper en som kan fortsätta sin yrkenverksamhet och sprida sina verk vidare. Ta till exempel Ali Abrahim, journalist och filmare, som säger att tack vare min fristad här kan jag ge Syriens befolkning en röst i världen. Detta är inte att förneka att kulturen i Syrien, liksom den svenska, är inte kulturell eller att det finns olika politiska grupperingar. Detta är heller inte att säga att utlandsfödda gestaltningar behöver skildras en specifik kulturell bakgrund, form eller ämnesmässigt. Anledningen närmare som Maria Ståhl, kulturstrateg på bild- och formavdelningen på Östergötland, identifierar att konsten är, jag citerar, snabbast på att kommentera samhällets utveckling och problematik. Och därmed också fundamental för demokratin och det offentliga samtalet. Burans verk visar alltså på rätt plats på ett av Sveriges mest besökta konstmuseum. Så det är jag från vår deltagarobservation. Jag är också från Jeremias Ekebys verk, där han har ju gjort en dialog med krocket i det gröna gröna. Och det som är viktigt här, och jag ställer frågan varför det är så viktigt med att vi har en mångfald inom konstfältet och kulturfältet i Sverige. Och det är den filmen vi nu, jag tänker snart visa här, från Jeremias Ekebe, som kom från Nairobi 2012. Tidigare arbetat i Amasi i Eritrea och startat konstskolan där, som nu är nedlagd. Så nu tänkte jag gå till resultatet av vår rapport. Och så sen visa filmen så att vi får det perspektivet. Så denna förstudie visar goda indikationer på en positiv korrelation mellan konstnär delta och yrkesintegration. Medan ytterligare och fördjupad forskning behövs för att fullt förstå fastslå resultatet, kan vi utifrån vad våra informanter beskrivit och vad vi observerar från deras yrkesverksamhet säga att konsten att delta har haft en avgörande roll för den utlandsbildade eller yrkesverksamma konstnärens yrkesintegration i det svenska konstfältet. Ett flertal av medlemmarna i konsten att delta arbetar nu som konstnärer anställda inom kultursektorn i Sverige, som jag sett bevis på idag.
Mentorskapsprojektet delar upp konstnärer i Sverige i två grupper. Konstnärer födda eller med yrkeserfarenhet och utbildning utanför Sveriges gränser. Och konstnärer med utbildning och yrkeserfarenhet i Sverige. Konsten att delta syftar till att bygga broar in i olika nätverk för deltagande konstnärer. Som med de flesta broar går det att korsa åt båda hållen, och så även fallet med detta projekt. Den i Sverige verksamma konstnärsmentorn kan genom att delta i programmet få en ingång i konstfältet utanför Sveriges gränser. Den utlandsfödda konstnären får genom programmet kunskap och kollegiala relationer inom den svenska kultursektorn. Men särskilt ser vi att det är i samtalen mellan två yrkesmänniskor av samma profession uppstår något som utvecklar konstnärskap för våra parter. Och det här vi har sett något som är essentiellt i det här projektet, som är dess kärna. Vi har observerat att denna form inte verkar skapa en vid och domrelation. Istället är det två yrkesindivider som möter och samtalar, byter erfarenheter, kunskap och idéer. Mentor är därför till en viss del ett missvisande ord för att beskriva relationen mellan de två parterna. Engelskan buddy eller peer fångar den ömsesidiga relationen bättre. Det är konstnärer som utvecklar denna relation, inte det programansvariga. I detta skiljer sig konsten att delta från de flesta. Ja, jag får följa med här. På ett sådant programmet tar avstamp i en gruppering. Så även om programmet tar avstamp i en gruppering, men genom sin form, en ömsesidig relation mellan två yrkespersoner, bygger den delvis bort den grupperande andra regeringen. Ja. Ja. Och jag tillsammans med Konstantin Ekonom har blivit ombedd att skriva en liten förrapport om konsten att delta under hösten här. Så tänkte jag presentera, jag tänker hålla mig kort, ungefär 8 minuter tänker jag prata, sen tänker jag visa en film utav en del av våran metod, vilken är intervjudelen. Men här ser ni vårt syfte. Vi är tillfrågade att svara på vilket är projektets styrkor och svagheter, vilka verktyg behöver för att förbättra projektet. Det är att vi byggde på intervjuer, kvalitativ metod, intervjuer och deltagarobservationer. Så jag tänker börja och lägga upp en presentation, så jag tänker göra 3 saker. Jag tänker rapportera från en deltagarobservation från Norrköpings konstmuseum och en utställning där, en gränslös blick. Och sen tänker jag redovisa för våra resultat av studien, tänker jag läsa, och sen tänker jag visa en film som vi har tagit från Eremias Ekebys studio och intervjuade med honom. Och så här, som visar på hur vi intervjuade, och det kommer också visa för er projektets kärna. Så är tanken. Så vi besöker en öppning av en gränslös blick. Burans verk, här var mitt hus, består till huvuddelen av en 5x8 meter stor pixelmålning indelad i kvadratiska rutor på 5 cm. Under målningen ligger fyrkantiga block med sidor i lika storlek, färg och antal som pixlar i målningen. Till höger om målningen hänger det ett flertal målningar från museets samlingar som verket är dialog med. Det finns också 2 monterade skärmar som visar animerade filmer som bygger på de äldre målningarna, staden och kuben, stridsvagnar och missiler. Det är omöjligt för en betraktare som står nära målningen att se vad pixlarna föreställer. Så om man går fram så ser man inte motivet här, utan du ser det bara fyrkanterna. Motivet förblir abstrakt. På mitten av galleriets golv finns anvisningar som instruerar besökarna att stå vid denna punkt och rikta sin mobil eller iPad mot målningen. Då bilden förminskas på skärmen framträder ett urskiljbart realistiskt motiv, det vi ser här. Skärmbilden visar en utbombad gata i Damaskus, där bara ruinen finns kvar. Alltså, i mitten av galleriet står besökaren nu med en bild på sin telefon av en bombad gata i Damaskus,
där Burans barndomshus stod. Buran använde sig här om en variant av ett perspektiv utvecklat under renässansen, det så kallade anamorfiska perspektivet. Ett objekt som anamorfiskt målat som en icke-kännbar form som bara framträder som är kännbar från ett betraktat perspektiv, från vilket det är omöjligt att se det avbildande. Buran har målat det anamorfiska objektet med teknologins hjälp, så har hon möjliggjort att betraktaren kan se den abstrakta pixelmålningen och det naturalistiska motivet. Det hela oförstörda hemmet eller kvarteret finns avbildad i målningen av Norrköping av Sigrid Bensow och Hjalmar Stråth, som vi inte ser här, men det är de bilder vid sidan av den dialogen hon hade med konstnärer som tidigare målat i Norrköping. Identifiering med Buran är förkroppsligad med hjälp av formen. Betraktaren står och ser Burans skor och identifierar möjligen med hennes historia, varför människor flyr Syrien. Kanske speglar också den fysiska distansen från målningen till den punkt där den digitala målningen blir igenkännbar, också Burans inre emotionella och yttre geografiska distans från sin förstörda barndomshem. Buran berättar att ett litet barn som blivit erbjuden att bygga ett hus av kuberna som är spridda under målningen som en del av en workshop som Buran hade på konstmuseet. Har det hänt på riktigt? Ja, på riktigt, riktigt. Ja, det har hänt. Så ditt hus finns inte längre. Han tyckte synd om mig. Han började bygga ett jättehögt hus som han ville skulle sträcka sig över mitt huvud för att skydda mig. Han ville trösta mig, krama mig. Det var en väldigt fin känsla. Jag kände att jag behövde den här omtanken. Det kom nu flera år efter kriget. Jag kände att jag behövde vara stark och inte visa känslor. Att jag är ledsen eller arg. Det här fick mig att känna att jag måste vara ledsen. Det förstörde mitt hus på riktigt. Det finns inte längre. Kan se. Under öppningen av utställningen blir Buran ombedd, och det är med Marika Lagercrantz som konsert, att berätta om sig själv och sitt verk för besökarna. En bit in i presentationen höjer en äldre man sin hand. Han får ordet. Han säger: Sahars konst talar för oss alla syrier. Jag har också förlorat mitt hem i kriget. Lagercrantz går fram och tar mikrofonen från hans hand och omfamnar honom. Buran berättar senare att hon framför allt hade tänkt att gestaltningen var riktad åt svenskarna. Att gestalta vad som hänt med hennes och andra syriers hem. Varför hon är här och inte att verket speglar andra syriers erfarenheter. Eller ge vittne till de som har dött. Som konstnär gestaltar Buran mer än vad hon förkroppsligar som enskild person. Genom sin konstnärliga gestaltning både fångar hon och ger uttryck för många syriers upplevelser, tankar, historier och känslor. Idag bor det närmare 200 000 flyktingar från Syrien i Sverige. Människor speglar sig i konsten. Konsten speglar delvis hur det är att vara människa. I detta fall fångar Burans verk båda delar av den majoritet som under denna historiska period, som idag vi lever i Sverige, lever tryggt i Sverige som den ovannämnda barnet. Som får förståelse för den nya gruppen och den speglar det som har lämnat krig för att komma till Sverige. Detta berör inte yrkesintegrationen inom konst och kultursektorn långt ifrån fler än de individer som deltar i projektet, vilket yrkes- och levnadsvillkor dessa mål är att förändra. Burans verk berör och formar integration och segregationsprocesser i Sverige i sin helhet. Eller som Märit Lundsten, som nyligen blev koordinator för konsten att delta i Jönköpings län och som arbetar med fristadsprogrammet under en längre tid, säger: Varför ska vi hjälpa en person som arbetar med gestaltning? Varför ska vi inte hjälpa 100? Det är därför att vi hjälper en som kan fortsätta sin yrkenverksamhet och sprida sina verk vidare. Ta till exempel Ali Abrahim, journalist och filmare, som säger att tack vare min fristad här kan jag ge Syriens befolkning en röst i världen. Detta är inte att förneka att kulturen i Syrien, liksom den svenska, är inte kulturell eller att det finns olika politiska grupperingar. Detta är heller inte att säga att utlandsfödda gestaltningar behöver skildras en specifik kulturell bakgrund, form eller ämnesmässigt. Anledningen närmare som Maria Ståhl, kulturstrateg på bild- och formavdelningen på Östergötland, identifierar att konsten är, jag citerar, snabbast på att kommentera samhällets utveckling och problematik. Och därmed också fundamentalt tal för demokratin och det offentliga samtalet.
Burins verk visar alltså på rätt plats på ett av Sveriges mest besökta konstmuseum. Så det är från vår deltagarobservation. Jag är också från Jeremias Ekebys verk, där han har gjort en dialog med Prokos i det gröna. I det gröna gröna, skrivit det, förlåt. Och det som är viktigt här, och jag ställer frågan varför det är så viktigt med att vi har en mångfald inom konstfältet och kulturfältet i Sverige. Och det är den filmen vi nu, jag tänker snart visa här, från Jeremias Ekeby som kom från Nairobi 2012. Tidigare arbetat i Amasi i Eritrea och startat konstskolan där, som nu är nedlagd. Så nu tänkte jag gå till resultatet av vår rapport. Och så sen visa filmen så att vi får det perspektivet. Så denna förstudie visar goda indikationer på en positiv korrelation mellan konstnärlighet och yrkesintegration. Medan ytterligare och fördjupad forskning behövs för att fullt förstå fastslå resultatet, kan vi utifrån vad våra informanter beskrivit och vad vi observerar från deras yrkesverksamhet säga att konsten att delta har haft en avgörande roll för den utlandsbildade eller yrkesverksamma konstnärens yrkesintegration i det svenska konstfältet. Ett flertal av medlemmarna i konsten att delta och arbetar nu som konstnärer anställda inom kultursektorn i Sverige, som jag sett bevis på idag. Mentorskapsprojektet delar upp konstnärer i Sverige i två grupper. Konstnärer födda eller med yrkeserfarenhet och utbildning utanför Sveriges gränser och konstnärer med utbildning och yrkeserfarenhet i Sverige. Konsten att delta syftar till att bygga broar in i olika nätverk för deltagande konstnärer. Som är de flesta broar går det att korsa åt båda hållen och så även fallet med detta projekt. Den i Sverige verksamma konstnärsmentorn kan genom att delta i programmet få en ingång i konstfältet utanför Sveriges gränser. Den utlandsfödda konstnären får genom programmet kunskap och kollegiala relationer inom den svenska kultursektorn. Men särskilt ser vi att det i samtalen mellan två yrkesmänniskor av samma profession uppstår något som utvecklar konstnärskap för båda parter. Och det här vi har sett något som är sett säga i det här projektet, som är dess kärna. Vi har observerat att denna form inte verkar skapa en vid och domrelation. Istället är det två yrkesindivider som möter och samtalar, byter erfarenheter, kunskap och idéer. Mentor är därför till en viss del ett missvisande ord för att beskriva relationen mellan de två parterna. Engelskan buddy eller peer fångar den ömsesidiga relationen bättre. Det är konstnärer som utvecklar denna relation, inte det programansvariga. I detta skiljer sig konsten att delta från de flesta. Ja, jag får följa med här. Så är programmet tar avstamp i en gruppering. Så även om programmet tar avstamp i en gruppering, men genom sin form, en ömsesidig relation mellan två yrkespersoner, bygger den delvis bort den grupperande andra fieringen. 3. Konsten att delta bör finansieras långsiktigt och inte projektbasigt. Detta ger stabilitet och kontinuitet i programmet och institutionella kunskap inom programmet kan tas tillvara. Det här är ett projekt som rör sig i tre politikområden, arbetsmarknad, integration och kultur. Frågor kring yrkesrelaterad integration inom kultursektorn har därmed hamnat mellan stolarna. Att finna finansiering har även försvårats av att många av de stöd och integrationsmedel idag är riktade mot regionala eller lokala satsningar och initiativ. Projektet vill särskilt ställa en likartad integration var i landets målgruppen än befinner sig. Och 4. Inkludera andra typer av kulturarbetare inom konstfältet och konstfältet i konstnär att delta, inte bara bild- och formkonstnärer. Så med det så ja, jag nu redovisar våra slutsatser också. Och så tänker jag att vi ser den här filmen om Jeremias. Så vi ser hur, som vi säger, proof is in the pudding. Bevisen hur vi har kommit fram till de här slutsatserna får ni nu se genom en observation. Så yes, fire up. Och vänta, jag ska säga en sak. Där bestämde vi att göra det tillsammans, så jag och Konstantin, som inte är här idag för att han är utomlands, och Mike Jarman. Yes.
Okay, these are one of the series of drawings that is mainly focusing on the egg in different contexts. Like this is, let's say, the idea from at home. This freedom of expression, this censorship, this all, and then so one must be hiding the truth behind and then pretend. So that is the idea of the egg, to protect the egg. So this is, and then the idea of the censorship stamp rejected, whatever it is, doesn't satisfy them. It's already rejected, so this is, yes? As you can see, of freedom of space or silence. So the plastic bag tells the suffocation of this censorship. This is, yeah, it's connected with the plastic, the eggs in the plastic bag that shows the process of migration from home to Europe, and there is a lot of smuggling in the process. So one sells to another, and then the lucky one reaches at the destiny. This is, yeah, it is a little bit of simplifying the idea of lost in the sea, which is one traditionally we test if the egg is rotten or fresh. There are two ways. One is holding against the light, any light in front, and then the other one is putting in the water. So there is no fridge. Refrigerator, so we test only, or my mother or mothers test eggs in that way. So I use that idea. So all these immigrants during this process, they are tested by the water and the desert. So just to simplify with the large scale drawings. Men det här projektet, när till exempel Ola kom till Norrköping och började prata, då kände jag, och det här därför jag vill liksom få peka med på det här ordet, att vara kollega till kollega. Så det är inte någon som ska visa mig hur jag jobbar som konstnär, utan visa mig kanske hur funkar det för honom eller henne som är svensk. Men inte känna att jag är inte liksom nybörjare konstnär i det här landet. Så det är jätteviktigt att prata med oss som kollegor. Och då, det här vi fick träffa genom, även om jag träffade en av de äldsta konstnärer till exempel i Norrköping, och han liksom hanterade mig som kollega, och det var viktigt för mig. Så i det här fallet med Ermias och Mattias, från början vi gjorde den här chatt via Facebook, Ermias, Mattias, de kände inte till varandra. Vi gjorde en grupp på Facebook och då började de prata. Ermias skickade sin website och Mattias tittade, och likadant Mattias gjorde. Och så då började de prata från mitten, inte från början, från mitten. De visade sig att de lika väl, värde, de två, och kollegor. Och de började härifrån, inte började, de visade kanske, Mattias pratade inte för dig till exempel hur han jobbar eller hur ska du göra. Utan det räcker med att träffa konstnär till konstnär, eller? För att kunna fortsätta göra något. For me, I don't see any problem with the work or
with that kind of relationship, because it is as a newcomer or Zen or we.